Hämta pengarna! Stopp, kom om 30 sekunder! Kom igen, vi måste lasta in dem, fort lasta in dem! Kom igen! Apropå det, Steffe, vi fastnar om dig. Vad fan, vad gör du Joffi? Vad gör du Joffi? Driver du? Det är våra pengar. Ronny! Nej! Kom här då! Ronny! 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 Jag ska ta dig Joffi! Jag ska ta dig! Polisen kom! Jag ska ta dig! Mina pengar. Jag är fri. Jag är fri. Det känns så jävla skönt. Hey Arnold, är du taggad på att hämta Ron eller? Vi spelar på man. Fan vad sakta det kör alltså. Hey, fuck you. Ja, fan jag drar iväg nu alltså. Äntligen fri man alltså. Skönt. Hur fan vilka bröder som hämtade upp mig alltså. Hey Ronny, tar du mässan eller? Alltså jag vet inte fan, jag tror att det är Lamborghini. Det är så jävla skönt att sova med en egen säng alltså. Ja, förstår det alltså, skönt att ha det hemma. Fan, vad ska vi ha ett jobb för idag bröder? Det var någon på kocken och sa att han hade ett hus i närheten. Vi tar tunneln, det är snabbaste vägen. Ja, men då kan du knäppa den. Är du taggad på att knäppa Joffrey eller? Ja, men samtidigt som jag inte är säker på det alltså. Fan alltså. Kom igen mannen. Det här har vi väntat på efter alla år alltså. Ja, ja. Nu kör vi. Öka takten Ronny. Vadå, är vi framme snart eller? Okej grabbar, ta pistolerna. Ja, var beredda. Nu kör vi. Ja, jag är fri. Hörde du vad som hände med Ronny och dem, eller? Ja, jag hörde att de åkte på kåken eller något. Jag vet inte vad de andra grabben hände med, men... Ja. Men inte den där dom! Jo, fan! Surprise, motherfuckers! Känner igen oss, eller? Fuck, är slut! Vad kan de här snorungarna göra? De missade oss, vi tar ambulansbussen. Ja, ah, nu tar vi dem. Nu pränger man. Ronny, akta! Ah, inte bilen, vi tar vi. Han är död! Han är död! Arnold, låt mig ta hand om det här. And I'm grinding till I'm tired. They say you ain't grinding till you tired.